De kommer att köra sitt rygg, trötta ut Skellefteå. Det kommer att bli trötta sju matcher. Trötta ut Skellefteå. Nu får du lämna din lilla fantasi. Nu får du lämna din lilla fantasi, vart tror jag. Vi får se. Välkomna till SHL Playbook där ni får de vassaste tipsen och de hetaste analyserna för er egen playbook. Det blev tyvärr betydelslöst i matchen mellan Brynäs och Oskarshamn. Inte helt betydelslöst. Det var viktigaste matchen för hela säsongen, va? För mig var det viktigt. Ja. Nej, men det var just garderoben som har uppdaterats. Ja, det är sjukt det där ändå. Vi snackade om förra programmet där att jag ledde totala säsongen ganska stort här. Så åker jag på ett straff för en match som inte betyder något. Jag kollade på oddsen där. Det var ju helt jämna odds. 50-50. Innan det inte betyder något. Sen så lämnade ju Brynäs 6 gubbar hemma som gick på möte istället. Eller vad det var. Och då gick, om man kollar på procentuella vinstmöjligheten på oddsen, så gick det upp till 66-33 då. Eller 67-33 till Oskarshamns fördel. Så han hade ju jäkla tur att det inte betydde något där. Så jag tycker bara att vi washar den helt och hållet. Glömmer den. Och gå vidare. Fast det gör vi ju inte. Du har ju den där. Alla matcher som har varit viktiga som har varit 50-50 att plocka hem. Han har haft den lätta. Det var så här Luleå hemma mot Oskarshamn, deras 15:e raka torsk. Men det blev jämnare än vad jag trodde. Okej. Vi ska inte dröja kvar på den där nu och hålla på. Vi ska gå in i slutspelet och det ska ju bli fantastiskt kul. Och grundserien vann ju Timman med 2 pinnar. Det har blivit dags för slutspel. Tagga! Mycket taggad. Nej, men det är kul. Och Djurgården lever ju faktiskt fortfarande. Och Djurgården lever inte så länge till då. Nej. Vi såg ju lite nerver redan igår. Det är ju nedflyttningsslutspelet, om man får kalla det så. Men det händer ju grejer direkt med spelarna. Ja, det är väl den hetaste potatisen just nu, får man ju lugnt säga. Absolut. Det är slutspelshockeyn, helt annan hockey. Vi såg ju både Malmö-matchen och Djurgårdsmatchen. Det smäller så mycket mer, så det är helt underbart att kolla på. Och vi ska ju kasta oss in i en matchserie, så det är ju det vi ska betta om här nu. Och de möttes, det är norr mot Västerbotten, en Norrlandsdrabbning. Jag vet inte om det kan bli bättre, och de möttes 2013 i final. Ja, alltså det här är en av de roligaste matchupperna som man kan ha. Det kommer vara den roligaste matchen, känns som. Ja, absolut. Hetaste kvartsfinalen, oavsett vilket lag som går vidare från åttondelen här nu. 100%. Och vad är det som gör den så rolig enligt er? De är ju rivaler såklart. Det är ju Norrlands derby och det har alltid varit chans mellan dem. Ja. Så att sen är det ju två tuffa lag också. De mycket skinn på näsan, så vi kommer få se mycket fysik, mycket tjafs, mycket gnäll och... Ja, det är sånt vi gillar. Och mycket liksom, de har mycket skinn på näsan. Men här, båda har liksom hävdat sig att de ska vara bäst i Sverige. Båda går för guldet, verkligen. Det är ingen som ber om ursäkt av de här lagen. Och Skellefteå har ju vunnit de 3 senaste. Ja, det har de gjort. Jag tycker jag kan ta lite mer min take sen. Jag tror att det kan passa Luleå här. Förlora matcher, okay. Ja. Inte förlora matcher, det kommer inte så långt på. Det har vi sett på Linköping. Okej, vi ska ge dig chansen då. Det låter som vi har en här som tror på Luleå i den här serien då. Ja, jag tror på Luleå. Jag tror att det här kan passa Luleå. Förlåt, det är Timmans take vi ska börja med. Det var därför du var förvirrad. Ja, Timman, du ska få börja med din take. Ja, det var att han får höra den så att han inte blir helt nedsjön. Jag hade ingen att gå på det, tänkte jag. Nej, det är totalt nonsens. Ja, exakt. Vi snackar ju matchserien nu. Det är inte första matchen vi pratar om, det är hela matchserien. Ja. Och Skellefteå är ett mycket bättre hockeylag på pappret, och det visar sig det i verkligheten också. De har vunnit 3 senaste. Den enda de förlorade var första matchen, och då hade de inte närheten av samma lag, de hade inte närheten av samma form. De har plockat in Per Lindholm här och Melke Karlsson som är NHL-kaliber, så att de har en enorm bredd på truppen här. Mölle, Lindström har tuggat igång. Berggren, Wingeli har varit prenumererad på landslagsplatsen den här säsongen, så att de har ju liksom 3-4-5-er som är blytunga. Kollar man istället på Luleås sida så är de saknat Erik Gustafsson som har tuggat mest istid i hela SHL den här säsongen. Knäskadad. Förväntas eventuellt få tillbaka till den här matchserien, men då är det liksom knäskena, hoptejpat, verktabletter, spruta. Hur bra är man då? Han är ju troligtvis tillräckligt bra för att tillföra något, men det kommer inte vara samma. Kommer inte vara samma Erik Gustafsson. Viktor Berglund har varit en topp 3-back i Luleå den här säsongen. Han fick hjärnskakning mot HV för 10 dagar sedan. Hur är statusen på honom? Så det börjar tunnas ut här. Emanuelsson-brorsan, ena Petter, också out. Så det är liksom... Ta ett andetag här nu, Timman. Det är så mycket som talar för Skellefteå. Det är så mycket att säga. Men Luleå har ju ett PP. Alltså, de har gjort mest PP-mål. De ligger 3:a i PP-ligan. De är ju fantastiska. Men hur stänger man ner ett bra PP då?
med ligans bästa boxplay. Det har ju Skellefteå. Så att, liksom så här, jag försöker hitta något argument för att Skellefteå inte ska vinna det här. Och jag gör inte det. Du okay, snackar men... för mycket, det hör jag att du är osäker. Han snackar väldigt mycket, så här mycket han aldrig snackar förut. Det här betyder att han är inte osäker. Nej, men jag har även de här underliggande siffrorna som ni inte har fått på än efter 38 avsnitt. Men de har ju vunnit expected goals. Totalt sett har de vunnit med 12-9 expected goals. Då, så de vinner ju snitt med 0,75 mål per match, vilket är ganska mycket. Och så har de den här hemmaplansfördelen, så att ja... Det är en rätt expected t-shirt du har på dig. Du får försöka övertyga mig om att Luleå har en chans. Vi håller med. Skellefteå är favoriterna. Och det är kanske det som har talat emot Luleå. Förra året de vann ligan. Det blev ingen slutspel. Inför i år, det var Luleå som var laget att slå. Alla tippar om högt, 1-2. Jag tycker inte riktigt att man kunde burit den här favoritstämpeln. Det känns som ett revanschsuget lag, kan man säga det, med tanke på att de förra säsongen och nu. Ja, kanske, men också att de är bättre som underdogs. Att när liksom det här grisiga Luleå får ta på sig arbetarstället och bara jobba sin... Det här med att vara favoriter tycker inte jag de har riktigt lyckats med. Och i den här matchen är de inte favorit längre. De har ju varit... De senaste 2 år har de varit lite storebror igen mot Skellefteå. Kanske inte man ser på 10 års tid, men inför i år var det det. Ja, men Skellefteå var väl tippade någonstans mellan 6:e-8:e plats kanske innan säsongen, så de ju fyllt på. Det skiljer inte jättemycket med... Men jag tycker det är kul att de plockar fram för andra veckan i rad när de plockar fram bilder på när de gör 7 mål mot Linköping. Det noterar jag. De skrattar gott i mitt öra, kan jag säga. Jag förstår det. Nej, men jag tror att det här... De trivs som underdogs. De kommer förvåna inte bara er, utan tror rätt många. Men då måste vi säga så här. Berggren, Lindström, Frödén, topp 10 poängligan. I Luleå finns Linus Klasen. Det är den enda på topp 20 i hela Luleå. Är det inte i de här matcherna i slutspelet som de här spelarna verkligen spelar roll? Ja, de har ett bra PP. Och de har en bredd. De har många som gör poäng. Tyrvänen har väl, vet han? Tyrvänen. Och jag tror att det är det som är lite min poäng. Att det är inte bredden, det är spetsen som gör en slutspelserie. Ja, då brukar man säga att defensiv vinner mest skabba. Ja, och det är väl det som talar för Luleå om att kan få till sin gamla goda defensiv som jag har sett skymta då den här säsongen, men inte i närheten av tiden. Sen har ju båda lagen bra målvakter, så det är en tajt serie, men jag säger det. Luleå är... Jag tycker Skellefteå är favorittippade, men jag tror Luleå trivs och Bulan trivs och slipper bara oke på sig. Att de måste hela tiden vinna, för de är laget att slå. Kommer vi få se någon härlig presskonferens? Det är inte omöjligt. Klockare Bulan kan de vara lite sköna. Det kan de vara lite gott. Jag är mest peppad för. Ja, jag med. Ja, en som har spelat i båda lagen är ju Daniel Widing. Välkommen till oss. Ja, tack så mycket. Du befinner dig nere i Helsingborg, hör vi, som är en dryg timme från Ängelholm, va? Eller hur? Eller vad sa vi? Vi hade lite geografilektioner innan med Niklas. Du har ju nyligen spelat i Luleå, tänkte jag bara. Vad sa du? Jag var där precis. Fick åka med Widing till... Åka emellan där. Ja. Du har ju nyligen spelat i Luleå och många av de spelare som du spelade med spelar ju fortfarande kvar. Vem kommer göra det för dem i den här matchserien mot Skellefteå, tror du? Jag tror ingen specifik person kommer att göra det. Luleå mer en maskin, skulle jag vilja säga. Du har ju några som sticker ut såklart. Linus Klasen gjorde väl det han skulle göra. Kom hem och gjorde mycket poäng. Liksom. Så att, jag säger, om jag ska plocka ut två så är det tre tar vi. Tyrvainen, Klasen och Nisse Lundqvist. Det var ju Tyrvainen du var inne på. Ja, alltså, jag har lite koll ändå. Ja. Ja, men jag hälsade dig på dig när du spelade där uppe. Det var fina tider. Du är ute och käkar lite på CGs möss. Du, vad tror du? Jag sitter här och tror på Luleå, för jag känner att de har inte riktigt klarat av att axla den här favoritrollen i ligan, tycker jag. Nu är Skellefteå lite favoriter. Jag tror att det kan passa Luleå bättre att vara lite underdogs. Vad tror du? Du har lirat där. Ja, alltså när jag var i Luleå förra året så var det ju en guldkänsla liksom. Jag har ju spelat i några lag och har liksom fått en liten vibe när man kommer in i klubbar så där. I år har de inte haft den toppen än, tycker jag. Men kommer kanske hitta den till slutspelet, men jag håller ändå Skellefteå som lite favoriter i det här. Jag tycker de fick in några tunga pjäser här under säsongen, plus att de har Lindström, Möller. Och så historien de har också med vinstmaskin här de senaste åren. Så att, ja,
Jag håller ändå Skellefteå där. Ja, det är så timmar. Ja, men jag tänker precis det här att alla experter, för Widing får vi se som expert nu när han har slutat spela. Ja, efter att han säger på, det här. Ja, men håller Skellefteå som favoriter. Det tror jag passar Luleå. Jag tror det har varit jobbigt för dem att spela som favoriter i ett Norrlandsderby. Ja, men jag tänker framförallt på Erik Gustafsson som har gått med knäskada, lite osäker på att tillbaka. Tejpa knät, skena etc. Han har ju tuggat mest minuter för Luleå och han är ju deras absolut viktigaste spelare. Om inte han kommer tillbaka nu känns det som att det är helt kört för Luleå. Bästa av 7 matcher mot ett Skellefteå som har liksom 4-5 som bara kommer tugga på. Håller du med? Ja, jag kan hålla med där. Det var därför jag lämnade Erik utanför, för jag vet inte hans status. Nej. Men han när jag var där så han tar ett extremt ansvar i omklädningsrum, på isen också. Han är en av de bästa backarna i hela ligan, så att om inte han blir hel så tror jag Luleå kommer på extremt svårt. Men jag hoppas på en lång batalj som sitter på sidan av och får se härliga matcher och tyvärr utan publik, så jag vet inte riktigt hur matcherna kommer utvecklas, men det kommer vara tuffa matcher. Målvaktskampen är ju som alltid jätteviktig i slutspel. Vad säger du om uppsättningen i de här två lagen? Där håller jag ju Lassinantti högst. Jag tror han kommer att studsa tillbaka här nu. Han har ju fått vara hemma nu några månader också. Så att, där tror jag liksom att Luleå har nyckeln. Om de ska rå på Skellefteå så måste han spika. Lassinantti nyckeln? Ja, och det här grindandet, alltså Luleå-spelet. Underdog som bara kör, som inte stannar för något. Som går på. Om du säger underdog en gång nej, till. Men jag vill ändå trycka på det. Jag tänker att de kommer gå där och bara tugga på. De har ju ingen bevis längre, utan de kommer köra sitt rit, trötta ut Skellefteå. Det kommer bli 7 matcher. Trötta ut Skellefteå. Nu får du lämna din lilla fantasivärld, tror jag. Vi får väl se efter här vem som sitter här med tröjan. Ja, exakt. Du har ju spelat i båda lagen, även fast det var ett par år sedan du var i Skellefteå. Men om vi talar vinnarkultur lite snabbt då. Vem har det i omklädningsrummet? Nej, men det var lite som jag var inne på. Nu, om vi pratar nutid, så är det ju absolut Skellefteå. Alltså när jag spelade där så hade de ju vunnit 2 år i rad. Vi hade chans då att vinna 3 år i rad. Vi gick till final. Förlorade tyvärr mot Växjö då, i övertid där i match 5 eller vad det var. Så att där håller jag i Skellefteå snäppet högre. Men samtidigt var jag i Luleå här nu senast. Och det är ju liksom, den känslan var enormt bra. Alltså man kände sig trygg i omklädningsrummet. Det var många ledare. Du har Carl Fabricius som jag bland annat snackade med i söndags på ett program som jag har på Clubhouse. Och han kände enormt sug här nu efter slutspel och sa att gruppen kändes det var homogen. De hade väldigt bra stämning. Så avslutningsvis, du tror på Skellefteå? Jag tror på Skellefteå, absolut. Jag tror att de kommer ta det till slut. Eftersom jag representerade Luleå senast så skulle det vara ganska kul om de kunde också ta det. Det är liksom så här, står emellan. Jag vet du tror på Skellefteå, men du hejar på Luleå. Du satsar dina pengar på Skellefteå, men du hoppas lite extra på Luleå. Exakt, det är så man kan säga. Skulle jag behöva lägga in deg, då lägger jag den på Skellefteå. Ja, det är uppfattat. Stort tack för att du var med oss, Daniel. Vad är nästa kapitel för Daniel Widing? Nej, men jag håller väl på med en liten grej här, som jag sa. Kör en grej på Clubhouse där fans kan komma in och lufta sina reaktioner från matcher och sånt där. Så det är någonting som jag kommer att hålla på med lite framöver i slutspelet. Så att det kan jag rekommendera folk att komma ja, in. Ja, det kan vi. Jag har lyssnat på videon där, så det kan jag rekommendera också. Ja, det ska vi. Tjafsa med honom lite där. Det ska vi kolla på. Tack så jättemycket, Daniel. Och lycka till med ditt bett på Skellefteå då helt enkelt. Timman, förra veckan så blev det ingenting av hämtgurka eller stödkorv. Nej, det blev inställt tyvärr, ja. Kan man säga. Men det blev extremt kul att få hoppa in på det igen då. Bra rekat, bra krona. Nej, inte spännande. Rudin kom inte till spel, han satt på möte istället. Och underspelet sa vi att vi skulle skippa om matchen inte betyder någonting.
Då skulle det bli mer öppet. Hoppas att ni gjorde det också där hemma. Då. Ja, exakt. Du lyssnar på orden. Men i den här veckan så är det matchserie vi ska betta på. Det är ju mellan Skellefteå och Luleå. Och min hämtgurka här är att Skellefteå vinner den här matchserien med minst två bollar. Då. Minus 1,5 med handikappet. Så de kan vinna med 4-2, 4-1 och 4-0 i matcher. Så sitter det här spelet. Och det får man 2,71 gånger pengarna på. Det tycker jag är extremt fint med tanke på skadeläget i Luleå, framförallt Emir Gustafsson, Viktor Berglund och Emanuelsson som är tre tunga pjäser. Då kommer ju troligtvis två av dem i alla fall komma till spel till slut. Men med tanke på hjärnskakning, knäskada och så vidare så är det för stort handikapp för att Skellefteå inte ska köra över Luleå. Jävla massa han snackar om. Det blir ju läkare också. Det var bestämt skenar och borra in grejer i knät. Men har de någon att ställa på isen då? Eller? För det låter inte så. De hade fem backar mot Linköping där i sista matchen. Men det är ju tunt där ju, som sagt. Men det är ett bra spel. Det är ett riktigt bra spel tycker jag. Men du menar att de nyper minst en bortamatch och sopar rent hemma då helt enkelt? Ja, jag tror det. Jag tror det. Så det blir 4-1 eller 4-2 matcher skulle jag säga. Ja. Men sen har vi en liten stödkorv här i första matchen också. Många tror att det här kommer bli en tight tillställning jämt. Och det kommer det bli, men de första matcherna är ju oftast lite öppnare. Och här kommer få ett bra odds på över 4,5 mål till 1,87. Och det kommer jag spela, för kollar man expected goals i de här mötena som har haft under säsongen så har de snittat ungefär 5,3 mål per match. Och det är ju över 4,5. Så komma in på tidigt överspel här i första matchen tycker jag kommer vara perfekt. Gå emot strömmen lite. Men, Luleås starka defensiv, kommer inte de att tajtas till ännu mer? I det är det alla tror, det är därför oddsen är så pass bra. Det är så det funkar på oddsmarknaden. Ja, så är det. Man ska spela på höga odds alltså. Ska alltid göra det. Ja. Där har ni det. Det blir mycket mål och Skellefteå sopar banan med Luleå. Okej, lagom till slutspelet här nu så ska vi betta igen och er egen hockeyteknik ska tas i bruk. Straffet är att ni med klubba och puck ska göra 1000 duttar på en dag. Ooh, klarar du timman? 1000. Om jag det du kan göra med puck. Det, du tror på Luleå och du tror på Skellefteå. Förlåt, fortsätt. Det timman kan göra med puck, det kommer jag göra med en ärta sen. Fast frågan om inte det är lätt. Zlatan, Fimpen, Eklund. Ja, jag tror det. Exakt. Nej, men jag är inte orolig för det här. Nej. Det här jag tror att jag kommer vinna det här bettet. Fast du har Skellefteå som favoriter. Skellefteå som favoriter. Jag vill göra det här. Jag tror Luleå vinner. Ja. Nej, men det kan vara en trevlig, kan bli en trevlig dag i alla fall. Bra att få träna upp tekniken lite ifall du ska göra comeback här till nästa säsong. Men, vi har då en utvisningsspelare och en back. Vem av er har bäst teknik? Ja, jag vet inte. Hålla bollen i luften är väl ingenting man gör vardagligen. Nej, kanske. Men jätteofta. Men jag hade mycket tid i utvisningsbåset och trixade min så här gamla tuggummi energi. 2+10, 12 minuter i utvisningsbåset. Det gäller att hitta på grejer. Ja, det är jävligt sant. Alltså. Så där kan jag vara stark. Men jag tror inte jag behöver göra det. Ja, men det är ett roligt straff. Ska bli kul att bevittna Fimpen och göra en härlig video kring det här. Härligt, härligt. Fimpen och de 1000 touchen, det är namnet på din självbiografi. Varsågod. På söndag 15.00 så drar drabbningen om Norrland igång. Timman, Fimpen och jag kommer sitta med skydd hemma när vi ska kolla på den här matchen, för det kommer bli riktigt ruskigt. Och på våran hetaslista på tredje plats, kvartsfinalspelet är snart igång och utöver Norrlandsmötet så stundar också mötet mellan formtoppade Leksand och hemmastarka Örebro. Trean och sexan i tabellen gör upp om en semifinalplats. Hur går det här nu då? Jag undrar, ska Augustberg spela back eller forward? Det kommer att avgöra hela kvartsfinalserien. Nej, men den här är ju hyperintressant. Helt klart, Leksand har gått som tåget under säsongen. Överträffade alla förväntningar. De skulle ju till och med ha åkt ur förra året. Och nu kom de trea i tabellen här, så ja. Är det bitterhet jag hör där? Nej, men jag menar, det är en jäkla handvändning här. Och nu är det slutspel. Får vi se, klarar de pressen här nu som de kanske satt på sig själva? Ja, det är extra press. De har fått lite tändvätska med tanke på att Örebro lyckades förlora mot Färjestad senast för att få möta Leksand just i kvartsfinalen. Så att det är en grym serie. Örebro, jag vet inte riktigt vad jag har dem någonstans. Leksand däremot formstarka. Mm. Ja, exakt. Räcker den här första kedjan för Leksand snabbt? Jag tycker de har bredd. Jag tycker de har, helt plötsligt när det går så här bra så ser man att det är lite bredd på det. Alltså Sack och grabbarna börjar komma igång och även liksom tredje, fjärde. Alltså
de har mer än dem. Faktiskt. De har byggt framifrån på något sätt och så ja. Har det ett lugn lagt sig i resten av laget. Det är lätt att spela ett lag som vinner, men ja. Jag tycker Nej, men att de har mer att ta av i alla fall. Mm. Ja. Vår tvåa, efter en klar sista plats i fjolårets debutsäsong på högsta nivå, gick Oskarshamn en tuff andra säsong till mötes. Men inte ens rekordusla 16 raka förluster kunde sänka Oskarshamn som till slut landade på säker mark med 6 poäng till godo. Och spelar SHL även nästa säsong. Fimpen, va? Ja. Fint, gamla IKO där, IK som man säger. Ja, men det blir kul för dem. Väl värda, spelar ingen roll när man förlorar 16 i rad. De har fortfarande förlorat färre än vad... De har tagit mer poäng än Brynäs och HV, så att de är värda att vara där. Ja, men det visar väl lite styrka också att de inte faller ihop där, helt klart. Ja. Så stor eloge till Oskarshamn som hänger kvar. Vad ska de göra till nästa säsong då för att toppa det här nu då? Ja, alltså utöka spela budgeten kanske. Okej, förutom det? Nej, jag vet faktiskt inte vad man kan göra. Det är ju en ganska liten förening med små resurser. De har gjort det bra med de resurserna, så att ja. Ja, förutom att ta in Fimpen så får vi se om de hittar på något annat. Helt riktigt i form. Och hetast just nu, slutspel och SM-guldaspiranter i all ära. Men nu kommer nog mycket fokus riktas mot den så oerhört ångestladdade playouten mellan Brynäs och HV71. 4 år efter SM-finalen ställs de nu mot varandra. Förloraren åker ur SHL och ser till att de här lagen inte tillhör högsta serien tillsammans för första gången på 35 år. Prata ja, fritt. Det här är ju, den här matchen det är så mycket mer på spel. Alltså, det här är ju värre än en SM-final. För att det är ångest att du inte förlorar. Förlorar en SM-final, absolut. Du blev tvåa. Ingen kommer ihåg en tvåa. Men här, torska, jag vet inte vad är stödet. 40 mil eller någonting. Ja. Det kostar lite, de här matcherna. Så att, det är high stakes. Om vi släpper hela budgetgrejen. Det här är ju två historiska hockeylag som... Alltså, en ja, av dem försvinner. Jättetråkigt för SHL att... något av dem försvinner. Så är det ju om man lägger fansbiten åt sidan. Så det blir ju speciellt, men det blir kul för Hockeyallsvenskan som får ett sånt anrikt lag till sig nästa år också. Hockeyallsvenskan har ju wow, gått framåt. Wow, det där var ju en vändning. Det var väl Lena CVD som vi gått och skrev. Ja, det är ju mig. Nej, men det är jag tycker att den här nästan krockar om inte Djurgården spelar. Kommer jag kolla på den matchen mer? Ja, det var ju heta känslor i början också. Det var lite missade utvisningar. Det var någon crosschecking där på Gunle med. Så att, ja, det kommer vara mycket känslor. Vem vinner? Alltså. Brynäs. Jag tror också Brynäs vinner. Brynäs. Ja, då blir det HV71 i sista omgången där. Stockholm krigar mot Göteborg. Det krisande Malmö tar sig an Karlstad och Håkan Loobs Färjestad. Leksands superkedja ska i clinch med Örebro. Norrland dundrar och mullrar av förväntningar. Jag är helt anfodd. Nu tar vi går in i slutspelet.